Okej, hörni. Nu ska vi gå igenom er läxa. Och jag kommer visa vad det är ni ska göra, så det är bara att hänga på. Det första ni ska göra, det är att öppna webbläsaren och gå in på en sida som heter dropbox.com. Här ska ni hämta ner fotografiet som jag tog på er. Ni börjar med att klicka på logga in här uppe. Och sen skriver ni in min mailadress, inte er egen utan bara min. Och sen lösenordet som är bildsalen. Och logga in. Då kommer ni till den här sidan och här finns det då en mapp för alla olika grupper som jag undervisar i bild. Och då går ni in på eran, min bild ligger på 9A för där är jag klassföreståndare. Här ser jag min bild. Då klickar jag på den. Då öppnas en förhandsvisning här på den. Så ser jag att ja, det var rätt. Nu ska ni ladda ner den här till er egen dator. Och då trycker ni här, download. Nu är det här en ganska stor bild så det tar lite tid. Sen klickar ni på den. Sådär. Ser ni hur den ser ut? Ni går upp till arkiv. Skapar en kopia. Sen väljer ni skrivbordet här uppe. Ni sparar den på skrivbordet så ni vet vart den ligger någonstans. Och så skriver ni ert namn och klass. Jag skriver Malin, 9A. Spara. Då kan vi kolla här. Ligger den här? Superbra. Då öppnar jag webbläsaren igen. Ni kan vara inloggade fortfarande på Dropbox. Då går vi in på en sida som heter picmonkey.com. Det är ett bildredigeringsprogram som är på nätet. Det är helt gratis. Och ja, jag tycker det funkar bra. Då klickar ni på Edit a photo. Och sen är vi här, skrivbordet. Så väljer vi den här bilden. Där ligger den. Öppna. Så, nu är vi inne i själva bildredigeringsprogrammet här. Vissa av era bilder ligger ner och då går man in på Rotate och så vrider man på bilden tills den hamnar åt rätt håll. Och sen trycker man alltid på Apply. Det är som att spara förändringen man har gjort, annars så försvinner den. Så. När ni har roterat ert bild så att den står rätt så går ni in här på Effects. Och så scrollar ni ner en liten bit. Black and white. Apply. Sen går ni tillbaka till den som är överst här. Det står Basic Edits. Så går vi in på Exposure. Nu ska vi försöka få till en bra kontrast här i min bild. Och kontrast innebär att det inte är så mycket grått utan att det är mörkt svart och sen ljust vitt. Så då med hjälp av den här, där det står contrast och brightness, så kan ni använda reglagen så ni får en bild som ser bra ut. Blir den väldigt mörk så kan man höja brightness. Blir den väldigt ljus kan man sänka den. Er bild behöver ha en kontrast som liknar den som är på min bild nu. Alltså, den får inte vara för mycket grå. Någonstans där. Det är väldigt viktigt att ni kommer ihåg det, annars så kommer ni få problem längre fram. När jag är nöjd klickar jag på Apply. Och då har jag ändrat min bild som var i färg från början. Sen sparar ni bilden. Save här uppe. Ni kollar namnet stämmer, det gör den ju. Det här behöver ni inte bry er om, ni kan låta den vara här i mitten. Det är storleken och kvaliteten på upplösningen. Och save photo.
Och så kollar ni att den är fortfarande på skrivbordet. Spara. Då kommer den fråga om du vill ersätta den som finns. Och då kan ni skriva att ja, det vill jag. Så, nu ser ni till att den är sparad. När ni har gjort det så går ni tillbaka till Dropbox. Och så ser ni till att ni är på rätt ställe i er mapp. Här uppe finns det en liten ikon. Och där står det upload. Alltså ni ska ladda upp den bilden som ni har redigerat nu. Då klickar ni på den. Choose files. Ser ni till här skrivbordet. Så letar ni reda på den bilden som ni precis har sparat ner. Och så laddar den upp. Då ser man att här, om vi går in och klickar på den, bara för att kolla, så ligger min svartvita bild här. Då är ni färdiga med er läxa. Det sista ni kan göra är att logga ut. Så, hoppas att alla hängde med på vad jag gjorde. Om inte så kan ni ju bara titta på videon en gång till. Lycka till!